Sorry about that. I can remember that now. Stora buskar och... Men kör på trädet, det är fucking... Det kan ni väl, kallt visar släk. Martin ut den här. Man är inte perfekt. Okej, in och störst. Objekt förhindrar kapp av lov. Jag tar med mig Emil och gräver här. Jajamän. Jävla stor rör. Vi är där sen. Det är gräsklubb. Det är ingen i stan, det bara går på gatan som att det är fucking slut. Jag har en lodgy här, sydväst. Ta ett slå. Gräver någon den där. Infkontakt rakt väst om mig. Vi matar dem med spräng ganska hårt. Fan, kom. Skit där i low. Om ni inte kan ta det direkt så hoppas vi lower efter om man kan. Våra mål. Bra.
Jag ser en ammo crate. Byggnaden sydväst om lower än en hub. Som har stått att de ska kappa Central DC, verkar det som. Yeah, just for stock. Okay, we have a mortar cruise. I'm not a little overalt, eller? Hey, hör du där, Lin? Hör du bara radion där? Gå ner och jävla Linus. Brunis i squad 5, han har fihab. Det är kompan. Jaha. Säger han det i persien. Med HMG och skit. Radio är först. Radion är bort här nere. Helt hållet. Vi ska måste vi börjar förlora saker. Vi kappar det så två. Fikappar det sig totalt. Tagit någonting, 6 och 8. 6 är sidan. Okej. Okay. Oh shit man, sorry. can you hear me by the way? Yep, I hear you. Hey Magic, can you hear me? Yep, yep. What up? You need ammo? Ammo over Scully here. No, I'm good. I'm gonna shoot him. That was due west. Abandoned places, what are we living for? Kan säga att kappa central nu för att blå behöver inte kapsel nu för. Vad blir skjuten ifrån? Jag vet inte. Flanka fia blir fint. Thank you. Ah, rock, fan. Rock, sorry. Jag tog dem nog två stycken. Fragging.
Ja, jag klappar på er. Jag får mitt sista bandage nu. Typ medic då. Fan har vi en medic. Jag har färdlig ben nu så det är rätt. M-rap. Träffa motorn. Vi kommer här. Skyttad. Den är unmanned nu. Tack, medic. Jag sitter lower. FBI har mördat varenda amerikan i hela... På hela mappen. Feed också, inte någon feed och kring. Spring. Visst, men han gör aldrig så skadligt. Kom dit, Tucker, så fick det. Japp. Kappa vill lower DC. Jag tycker det. Men... ja, det där är ganska... Men det går in och är min försäkring att vi kappar lower. Jajamän. Har vi egna motor på lower eller? Det också. Ja, det... Kappar. Trycka mot resten av nästan. Jag lägger mig vid vägen någonstans. Tack. Fall kom på fordon.
Du har så långa händer. Mm. Nu är du kastrerat. Bra, du dammar riktigt bara två blobber. Sköter bossen på från kullen med ånger. Jag har inte se mig. Får du ögon? Ja, jag har ingen skolk, men du borde kunna skjuta från den här muren. Vart är det? Det är andra kullen, du ser hungen här då. Jag vet inte om du kan få angle på honom. Ja, men det är sån där, han har ju skydd på sidan. Ja, men det är det jag menar, om du kan komma runt så att du gör ett fan här. Passerar Östru. Tre skyttar. Ta ett, tre skyttar, norr om oss. Fokus. De stannar. Vi såg ett fordon. Rulla in norrdena. Ni tre stannar i min position. Precis på den locken. Ja, får döda dem. Radio. Fia lagt radio på det där. Jag fixar det. Vi ser en burk. Blinkar inte. Vi kappar. Fredde fixar. Aj. VOIP. Fy, hjälp mig. Kom. Vi fick där. Två ner, kämpa. Inget kvar. Kom, det är fel. Kom. MG-kullen, väster om. Jag gräver radio. Kan någon bandagera mig? Inga bandage där. Linus, ammo. Jag hör en MRAP. Fy SL i broden. Det kom
kommer fi från sydöst. Aj, bakom dig. Mot floden. Ja. Gulcontainern är nedkämpad. Okej, växtat. Radion är bort. Ja, radion. Så det gav lite mer, eller? Så jävla svår, listar vi. Fake room, men på mig. Felix. Linus. Tusen. Det står en lodge alldeles vid compound. Okej. Norr. Ha bort den lodge. Ha bort den lodge. Eftersom de kan inte ha hett någonting där tokig. Det är en stor jävla cirkel. Ja, det är en transport och ingen lodge. Säg bak i hörnen, men trappa andra. Det är radion. Ja, då har du. Norr om dig dock utanför compound eller lower DC, väster om det. Taget. Tackar.
Yep. Uppe i huset. Mycket gott. Sprang den här riktningen. Misstänker något. Reload. Reload. Vart är han? Vi gamla. En träff på filod. En fullskåd som satt av. Dodgen åker igen. He's on the second floor. And it's gonna run. Okay, thanks. Thank you, medic. Enemy lodge, you guys. Captain Fall.